Det är handlingen som har stått i fokus här, och det är handlingen som måste stå i fokus när vi avslutar kongressen och åker tillbaka ut i vår egen verklighet. Det blir ofta hårda ord, det blir ofta oförsonligt och man dunkar varandra i huvudet med olika tillmälen. Jag har inte hört ett enda sådant inlägg under den här kongressen, utan det är kamratskap, det är god ton, man lyssnar till varandra, man är inte överens och man ska inte vara överens, men man har respekt inför varandra. Och det tycker jag har varit det utmärkande för den här kongressen, och det tycker jag vi ska vara väldigt glada och stolta över. Vi hittar inte svaren på frågorna här på kongressen, utan svaren, de hittar vi ju ute i vår egen verklighet när vi testar den politik som vi enas om här. Det är då vi kan få svaren. Är det rätt det vi gör? Eller är det fel det vi gör? Och det är ju det som gäller, att gå ifrån ord till handling. En undersköterska i Umeå eller i Trelleborg, när hon eller han tänker på frågan om 6 timmars arbetsdag, så ska hon eller han samtidigt också tänka kommunistiska partiet. Vet inte om ni har läst i tidningarna att det har varit stora strejker i Bangladesh vid Hennes & Mauritz klädfabriker. Och Hennes & Mauritz, som är något lite guldföretag här i Sverige, ingen tycker illa om familjen Persson, de är ju så trevliga. Arbetare har fängslats, arbetare har tvingats under jorden, tusentals har sagts upp. Allt för att krossa de kämpande arbetarna i Bangladesh. Så låt oss avslutningsvis ifrån 18:e kongress skicka en hälsning till familjen Persson i Stockholm. Ni är inga hjältar. Ni är parasiter. Ni är våra fiender. Och en annan hälsning. En annan hälsning skickar vi till Bangladesh. Till arbetarna som kämpar och strejkar där. Ni är våra hjältar. Ni är våra vänner. Ni har våran solidaritet. Och vårt sätt, kamrater, att hedra den minnet av den oktoberrevolutionen, det är utöver då den här boken som Anders Karlsson skriver på, för att lära oss av det hela. Men vårt bästa sätt att hedra detta, det är att göra allt vi kan för att gå i dess fotspår och stärka kampen för att störta kapitalismen, för att organisera arbetarklassen. Precis så som Majakovski skrev, det ska vara vår grej. Annarnas hjälpe, frossa och njut. Borgare, snart är din saga slut.